Svensk livsmedelsproduktion stod i fokus när företrädare för 5 riksdagspartier samlades på LRF-stämman för en paneldebatt. Under ledning av moderatorn Erik Blix fick de 5 svara på frågan om vad de vill göra för att stärka svensk livsmedelsproduktion. Socialdemokraten Mikael Damberg ville öka sysselsättningen inom det svenska jordbruket. Det första beskedet är att vi skulle vilja ta fram en strategisk livsmedelsstrategi för Sverige. För att kunna jobba med både höja värdet produktionen, nå exportmarknaden men också jobba med konkurrenskraft och forskning på de områden som vi vill bli riktigt bra på. Och det hänger ihop också med vår satsning på svensk mat där vi skulle vilja ha ett samägt bolag där vi faktiskt jobbar tillsammans med branschen och staten för att lyfta svensk matproduktion. Moderaternas Anna Kinberg Batra pratade om alliansens arbete för att öka livsmedelsföretagandet i Sverige. Jag tror vi ska fortsätta i den inriktningen. Vi ska vara kända för kvalitet, för ett gott djurskydd, för högt djurskydd, driva på andra länder för att nå högre. Det är en debatt som vi känner väl till i det här rummet naturligtvis. Och där vi då med kvalitet ska kunna konkurrera med de som försöker konkurrera med volymer, fusk och annat. Och sånt ska vi motarbeta inom EU. Folkpartiets Marit Paulsen slog ett slag för EUs nya upphandlingsdirektiv och vädjade till sina kollegor. När nu det nya upphandlingsdirektivet ska översättas till svensk lagstiftning, se för Guds skull till att alla de möjligheter som är inbyggda för att få lokal, regional, småskalig utveckling, att det verkligen går igenom. Skruva inte åt fel håll. Det är mitt budskap den här gången. Miljöpartiets Gustav Fridolin menade att en viktig del i en livsmedelsstrategi är den offentliga upphandlingen. Jag tycker att det är ett hån mot de äldre och barnen i skolan att de äter mat som är av sämre kvalitet än den ni tillverkar. Och jag tycker det är ett hån mot svenska bönder när man får följa hårda miljö- och djurskyddskrav men sen ser och politiker köper in något annat i skolan och äldreboendet. Annie Lööf, partiledare för Centerpartiet, vill att EU ska införa ett tak för antibiotikaanvändning motsvarande nuvarande svensk nivå. Sanktionsavgift om ni inte har tillräckligt med träd i beteshagen till exempel. Det krävs för lite träd, förlåt. Slutligen, förutom en livsmedelsstrategi med gedigna åtgärder, upphandling, så handlar det också om kostnadsläget för bönderna. Det är oerhört pressat. Tuff lönsamhet, det varierar över branscher och över år, men då handlar det om fortsatta sänkta arbetsgivaravgifter och egenavgifter, fortsatt minskat krångel. Och det kommer vi vara garanten för även under de kommande åren. Efter debatten konstaterade LRFs förbundsordförande Helena Jonsson att det är bra att politikerna inte längre pratar om ifall en livsmedelsstrategi behövs, utan också om vad den ska innehålla. Vi från LRF, vi tycker inte att en livsmedelsstrategi för Sverige är enbart politisk uppgift, utan vi vill gärna vara med och bidra, för det är då vi också kan fylla den med innehåll. Det behövs representanter för jordbrukare, för förädlingsindustrin, för forskning, för utbildning, för att man ska få en riktigt bra livsmedelsstrategi. Och med det vill jag tacka er så mycket för era bidrag.